ska jag säga direkt att det som står där, det stämmer inte. Jag har nämligen fått idag nu, och det, jag har ju frågat fel personer, det märker jag ju nu. Men vi ska ta det strax. Är det nu någon här, vi visar ju bilder här från gamla tider, som känner igen och vill tala om att det är ju den gubben och den käringen, så kan ni ta vid det efteråt. För att vi har ju som sagt varit forskat lite, men inte så där fruktansvärt. För jag är född i mitten på 40-talet och jag kommer ju inte ihåg så mycket från den tiden. Men det är ju några som är lite äldre än jag här, ser jag, så att då kanske ni kommer ihåg lite. Så är det. Hasse Pettersson sitter där, det är min tekniker. Han ska förhoppningsvis hålla ordning på de digitala grejerna här. Och så har min sekreterare med för säkerhets skull. Judith Bettermann, Greta Dahlén, hon sitter där, det är min fru också. Ja, hon har varit inblandad i det här högst väsentligt. Ja, jag tillhör då en släkt i Eksjö som har hållit på med kultur, får man väl säga, från... Nu ska jag läsa. Från 1936, inte 1940, och fram till modern tid, och gärna imorgon också. Och när jag säger kultur, då menar jag ju då alltså orkesterföreningen, manskören, hemvändens musikkår, teater, musik, revy under alla dessa år. Exempelvis på 70-talet så var vi fyra dalenare i hemvändens musikkår. Det var jag, min pappa Kurt, min farbror Tore och min kusin Dadda. Det var fyra där. Så att vi har hållit på med både det ena och det andra. Och det är ju rätt intressant det här. Att i denna lilla stad har funnits så mycket, eller finns, ska vi säga, finns så mycket grejer, va. Så att 1924 har jag börjat. Då föddes den yngling i Eksjö. Han döptes till Arne. Arne Karlsson. Hans pappa, han jobbade vid banan, som det hette då, järnvägen. Han var lokputsare. Och det innebar ju då att Arne, han bytte ju namn till Putsen istället. Arne Putsen. Och de många här nickar, för ni kommer ju att visa ihåg Arne Putsen. Och där har ni Arne. Så ser han ut idag. Han är 88 år. Och fullkomligt klar i huvudet, ska jag säga. För Hasse och jag besökte honom för några veckor sedan. Gjorde vi en nyårsrevy också. Men inte Folkets Park, va? Nej, det var kan... i Folkets hus. Ja. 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 Vilket år var det? Där kommer du inte ihåg. Vad sa du? Vilket år var det? Jaha du, det kunde vara... Ja, det var nog... Det var nog sista revyn jag gjorde, ja. Jaha. Arne Putsén, han var inblandad, och det var det jag skulle säga nu, ja, när jag kom hit idag, så fick jag ett program här från 1936. Ja, det var rätt fantastiskt. Och det var SDUKs sommarrevy. Är det någon som vet vad SDUK stod för? För det visste inte. Titta. Kan det vara det? SD. SD. David. David. Men här är alltså i 1936 så är min pappa, lille Kurre, med. Carl Otto, han har gjort dekoren och är med på scen. Carl Otto är många av er som känner igen. Sven Pettersson, pappa. Det är därför jag har fått den här. Han är med. Margit Strömberg, kommer ni väl ihåg en del? Knut Gustafsson är jag inte riktigt säker på, men... Är det Knutte? Är det Knutte? Fiskhandlaren? Ja, nej. Nej, jag tänkte väl det, ja. Han är engagerad i Krusagården. Jaha, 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 okej. Okay. Och Tyko Andersson naturligtvis var ju med redan här. Han spelar målare i en sketch, ser jag här du, Tyko. Jo, det är rätt fantastiskt. Ja, det här ska vi lägga in i det här programmet, det gör vi sen. Arne Putsén, han gjorde 10 revyer. Han började 1939, var med i en ungdomsrevy. 1943 så körde han sin första egna revy i Verdandi. Var Verdandi, vet ni det? Ja, det vet en del. Nähä du! Nej. Det ligger granne med Ica idag. Verdandi, det var väl en nykterhetslog, antar jag. Mm. Där gick jag första klass på skolan. Där körde han sin första revy. Sen körde han sin sista revy, en nyårsrevy 1953 i Folkets hus. Och emellan där körde han alltså revyer i Folkets park.
Sommarrevy. Var låg Folkets park? Är det någon som inte vet? Alla vet var Blåsippan stod i sig. Till höger när man kommer upp GDV, liten dansbana, gammal dansbana. Och en serveringslokal. Till vänster en stor dansbana med tak. Till höger en scen ner med ena väg tak och höger sidan var täckt. Så man kunde stå på bak och på sidan och titta. Och där körde de sommarrevy då. Bland annat, ska vi köra vidare? Och då dyker den här gubben upp. Vem är det? Tore, det visste ni. Tore med sparken allmänt kallad. Och varför är han med i det här då? Det här kan jag tala om att det är hans 50-årsdag. Min farsa var nog där eftersom han hade kort på. Tore jobbade i garderoben ute i Folkets park. Hade en hedersplats nedanför scenen till vänster om orkesterdiket. Där satt han alltid varje revy. Det kom en del ihop. Tore. Hans pappa gjorde ju en satte ljud på en vanlig spark. Det var det första han hade att ta sig fram med. Han hade två bröder. Var den ene brodern åkte till Amerika och utbildade sig tekniskt. Kom hem och hittade sin bror med sparken. Gjorde en ritning på en modern, enligt då, grej. Som revyn och Lions samlade ihop pengar till. Och Eksjöverken svetsade ihop denna konstruktion som Tore sen hade. Det kommer ni ihåg. Till och med hade han radioantenn och transistor och gjorde grejer. Så Tore hade, har ju med naturligtvis med revy att göra också. Ja, kör vi Hasse. Där har ni Arne Petén. Där har ni min farsa. Där har ni Arnes fru, Gunnel. Där har ni Kalle Nilsson. Han var med mycket med Arne och gjorde. Sen är jag inte 100 men jag känner ju igen dem. Men ni känner sig. Sjögren hette en, ja. Och Svensson. Nicke Magnusson förstås. Min gamle pianolärare. Jajamän. Och Svensson till vänster. Svensson till vänster. Hopp, han bra. Och det jag trodde att ni visste detta. Okej, okay, kör vi nästa. Den vilda västen heter den här revyn. Då har ni, frågar jag också, den killen. Och ingen som sa. Gerd Aschenholz. Min pappa Kyrre. Gösta von Woven, han var med i mycket. Arne Petén. Arne Peténs fru Gunnil. Och Hasse Petsons faster Elsa. Kommer ni ihåg henne? Det gör ni inte. Nej, jag borde väl inte ens så många år. Va? Så var det. Ja, vi kör vidare. Då visade det sig när vi började rema det här, min hustru och jag, att det fanns inte bara en revy i Eksjö på den tiden. Och jag menar, det var ju mindre stad då än vad det är nu. Här hade vi 1950 en lokalrevy som heter Höstrapsodi. Och det, om ni, kan ni se vad som stod där nere? Det är svårt att se kanske, men här. Gästspel i Eksjö med balletten Arne Fager. Arne Fager, reklamman från Nässjö, han jobbade mycket ihop med Myggan Eriksson och gjorde revyen Nässjö. Han var bland annat indian, han dansade som indian. Det har Arne berättat att jag har fått det här av honom. De gjorde alltså ett gästspel där. Och Arne, världen är ju liten va? 2000-talet i början så var Arne Fager med i Eksjö-revyn och gjorde dekor i många år åt oss. Jag tog med han där när jag var ordförande. Så världen är liten. Det är rätt roligt. Kan du ta nästa bild då? Ska jag läsa här. Då ser ni vilka som var med det året. Eller den gången. Margareta Edström. Folkdansare, den känner ni väl igen allihop? Yeah. Stina Öhman. Gösta från Moven var inblandad där. Valdemar Laflöre. Det är ett lite roligt namn för Eksjö. Hasse Jarl. Han jobbade på en installation här i Eksjö. Det gjorde han. Valdemar Laflöre. Okej. Okej. Tord Sjölander och pianot Nils Hjärt. Då har vi Hasse Jarl där. Han var mycket inblandad med Arne Putzén. Hasse Jarl och han, de var kompisar. Men det är rätt fantastiskt. Alltså jag har ju detta. Att man ser då att redan då så hade de liksom program och gjort, hade reklam. Det var alltså inte något de hittade på fredagen att imorgon kör vi några roliga historier. Utan det var så utarbetat. Jag tycker det är rätt fantastiskt. Ska läsa något kort här från tidningen som skrev. EGIK, IFK och ESOX folksöndagsfester. Det var tydligen någon stor grej.
Under den gångna veckahelgen blev en verklig fullträff för den trivsamma lokalrevyn Höstrapsodi som uppfördes. På lördagskvällen hade inte mindre än 1400 personer sökt sig till Folkets park. 1400 personer. 1950. Men det var som ni sa, det fanns ingen tv då. Mycket enkelt. Och de säger det, liksom alltid då Herr Lafleur från Vovon och Jarl gör något i revyväg blir det piffigt och klämmigt och behagligt fritt från grovheter. Amen. Sprudlande humör. Radmelodier med slagertext. Och så, så berättade de att det var en gästspel av en balletttrupp från Nässjö. Jajamän. Jag tycker det är rätt fantastiskt. Men, inte nog med det. För då tar vi nästa bild. Nej, det har vi, ja. Det tar vi först. EMV, Ekomissioniska verkstad. Det är väl samma sak som Ekoverken, va? Eller? Nej, inte riktigt. Det var väl början mekaniska verkstaden, sen slogs det väl ihop med gjuteriet, tror jag. Och då blev det Ekoverk. Okej, det är jättebra. Men de hade tydligen en egen revy i alla fall. För det var det Hasse Jarl och de grabbarna. För det här är bilder från den, de revyerna. Ja, det kan jag inte svara på. Kan ni svara på så är jag tacksam. Men vi tar det efteråt i så fall, för jag har albumet med mig. Så kan vi titta om det är någon som vet detta, så tar vi det efteråt. Bläddrar vi, Hasse? Jag får bara hålla på i 3 timmar, nämligen Hasse sagt. Så att det är därför vi måste... Eller var det 1 timme kanske? Men vi ser här, dekor påkostat. Jag tycker det är, jag är helt imponerad. Ja, vi kör. Här har ni, och det är inget litet gäng som man gör vi. Mycket folk. Ja, det är just där från Moven. Kan vi säga direkt. Ja, vi bläddrar. Här har ni snygga tjejer. Är inte det Gerd Akronholt? Eller? Nej, det var det inte. Det var bara en gissning på min sida. För jag är som sagt, och detta är alltså Lena Jarls album som ni tittar på nu. Sitter där. Ja. Här har vi Gösta von Moven och Hasse Jarl. Och där har vi Lafleur, han elektriken som du sa, och Gösta von Moven. Det vet vi bestämt. Ja. 51. Då var det ytterligare en revy. Det var inte samma. Det fanns alltså 3. Eller jag har 4 nu eftersom jag hade en från 36 också. Och där ser ni här. Eksjörevyn Köpestånd av Tyko Andersson. Hemmagjorda kubletter och sketcher Tyko Andersson. Till och med har de lånat kläder på Karl-Gerhard-ateljén. Nicke Magnusson är inblandad där och spelar piano. Kan du bläddra upp. Min lille far. Gustav von Moven, Gerd Akronholt, Sven Pettersson är med där också. Och sen lite tjejer som jag inte känner igen här, men vi har ju namn på dem så att det är möjligt att ni... Men likadant där alltså. Den här, titta här. Ett riktigt program med reklam och bilder. Alltså de har ju lagt ner jobb på det här, vad menar jag. Det är ju inte det att de har hittat på ett på fredagen och körde på lördagen. Medklädd, Kappmagasinet. Vi installerar ljus och kraft i installationen. Vi har betalat ju med. Man hade inte... Jo, vänta, vi se. Nej, Strandbergs spisskola hade en klon för i här. Det var ju illa. Så vi har haft Tyko spisskola då. Eksjö Vilsholm makeri. Vi ombesörjer värme, värme och sanitet. Hallå Dahlén. Det är jag. Nej, jag tycker det här är alltså... Fisk och grönsaker. Det har vi Knutte Nordin. Nu var han med i alla fall. Fick jag in han där. Så att det fanns alltså just omkring 50-talet fanns det 3 olika revyer i Eksjö. Visserligen lite samma märke på en del ställen, men jag tycker detta är helt fantastiskt. Ja, hörni ni. Då får du lugna dig. Nu får vi flytta oss drygt 20 år framåt i tiden. För nu har jag avhamlat det gamla, om vi säger så. Charlie Nilsson, journalist på Smålandstidningen, började från Vimmerby. Han jobbade ju här på Smålandstidningen som sagt. Och han tyckte det var för jäkligt det här med Sveriges tråkigaste stad. Och
så var man glad och skrattade på ett tag, så kom polisen och tog en. Det känner du igen. Det var ju rävaluven åkte ju dit för det. Så han tyckte att vi måste göra någonting för stan. Och han hade då hört talas om att det fanns revyer på 50-40-50-tal. Så han började jaga ihop folk. Och fick ihop en massa människor. Och så var han på teater i Nässjö på Pigall. Och där var Riksteatern och körde en grej där. Och då var det en skådespelare som hette Hans Lindgren som var med. Och han tyckte det var en jättegod, en trevlig kille. Och de träffades sen helt apropå på Högland på kvällen. Och Charlie han började liksom på och berätta då om han sina planer om det här med revy. Och efter lite mer snack och sådär så hoppade Hans Lindgren som inte hade någon som helst tillhörighet i Eksjö, man säger. Han ställde upp som regissör och skådespelare. Och Charlie körde igång 1977 på Stadshotellet i Eksjö. Var ni där eller? Ja, titta, det var ett gäng som var där. Jajamän, jag och sekreteraren var också där. Det är rätt fantastiskt tycker jag. Är det bilder nu eller? Hur var det? Nej, det var inte bilder. Nej, nej det är det inte. Nej. Charlie, eller Hans Lindgren, ni vet om det va? Alltså, ni vet att han fortfarande är igång. Han lever fortfarande, han har börjat bli gammal nu. Men man får höra han varje julafton. För det är han som läser tjuren Ferdinand. I Kalle, Anka och det. Så att man känner, han har väldigt karaktäristisk röst, det känner man igen. Vi gjorde ett revynummer där han läste. Men då var det inte tjuren Ferdinand utan det var den tjurige Ferdinand. Kanske ni kommer ihåg en del. Då läste han detta och vi gjorde en grej på det. Eksjörevyn är så stort så att skulle jag hålla på och prata med alltihop då hade det blivit 3 timmar. Men jag får inte hålla på så länge. Utan jag har gått in för att plocka ut en del människor som är lite mer viktiga än andra. För helheten i revyn så är alla människor viktiga. Men det finns ju några stycken som jobbar lite extra och är lite viktigare. Så vi har ju avhandlat 2 av dem och det är ju då Charlie Nilsson som hittar på ett och Hans Lindgren som var med många år och drillade oss då som det går igen fortfarande. Och vi kan väl säga så att källarmästaren då och Charlie var väl inte riktigt överens om här hur betalning och inträde och sådär skulle fungera. Så att Charlie blev inte rik på den här revyn. Men Charlie var lite smårund. Han gick en morgon och motionerade på sporthallen. Det var en gympa där uppe på morgonen. Och där träffade han en annan rund Eksjöbo. Anders Berg. Ja, och Anders Berg han hade varit lite inblandad i kulturella grejer. Han hade varit inblandad i Lucia-firandet tror jag. Det är ingen som kommer ihåg eller, men så har jag för mig att det var. Och de började snacka och han tände och de bestämde att jag tar hand om pengarna. Och det ska ni ha klart för er. Hade han inte gjort det så hade inte Eksjön funnits idag. Så att det finns Charlie, Hans Lindgren och Anders Berg är väldigt viktiga personer för Eksjön. Och inte bara det förresten, nu börjar vi snart närma oss. Nu kan vi ta den första här. Har du sett Gustav? Här sitter de så nu. Det här de är. Jag var inte blyg nu. Titta på mig. Jag var inte blyg så här. Titta på mig. Just det. Ja, det var väl inget farligt va? Ja. Får inte skämma ut det nu du. Får vi hälsovårdsnämnden på oss. Ja, också. Jaha, ja. Jag tänkte väl det att jag var inte med att jag skulle åka hit idag och tänkte jag. Alltså, var det ju sånt här 5-årsjubileum så jag måste väl ut och titta på stan. Se vad som händer. 5-årsjubileum, alltså det var 1981. Jag kommer faktiskt inte ihåg hur många år han var med, men han var med många år i början. Och han drillade oss, det ska hända. Det fick inte vara några paus, så det skulle hända saker hela tiden. Här har vi då en bild från första året på hotellet. Bosse Jernstedt, Nanne Palmgren, Maj-Lis Möller från Marianne Lund, Anneli Rinaldo från Römskulle, Charlie Nilsson och henne kommer jag inte ihåg vad tusan hon hette. Var det hon från Vetlanda? Vet du det?
Nej, jag vet inte. Nej, ja, men här är i alla fall, det här är stadshotellet. Så kan vi gå vidare, då kan vi ta, känner ni igen han? Nej, gör ni inte? Det är du. Det är jag. Ja, det kan man inte tro. Men jag var också ung då på den tiden. Och Charlie Nilsson sitter där och Anneli Rinaldo. Jo, som sagt, smal är jag och skäggig. Men nu är jag ju dalenare. Nu är jag ju vit som en duva. Det sa du ju alltid, Tyko, du och jag, vi dalenare. Vi är ju vita som duvor. Ja, det här är 78. På fritidsgården var vi då. Och så går vi vidare. 79. Då är Anders Berg, som ni ser med här också. Hoppsan, där. Ja, det är det. Här är du. Ja. Nej. Ja, där är jag igen, skägg. Anders Berg dyker upp här. Och sen har vi Lena Falström, heter hon numera. Hon är från Vetlanda. Vad heter hon? Ah, skitsamma. Veronica heter hon, ja. Charlie Nilsson, Bosse Jernstedt och Lena Johansson, va? Från Nässjö. Ja. Jobbar på Skattemyndigheten. Var med. Ja, ukta. Ja. Och så kör vi. Där. Har vi en bild från nästa år, 77, 78, 79. Då har vi då Hans Linge. Och lite dansare här, en del av det, om ni känner igen dem, men... Det finns en sammanslutning i Sverige som heter LIS, lokalrevyer i samverkan. Varje år så har de ett, vad ska vi kalla det, ett konvent eller något. Man samlas i någon stad någonstans i Sverige, alla revyer som vill. Och man får, det finns musik, sång, bygga dekor och styrkläder, alltså allting kan man lära sig där, va. Och så får man skicka in då förslag på revynummer. Och det finns lite olika, lokalt nummer, sång, dans, sketch, radiomässigt och sådana här grejer, va. Och då är det en jury som tar ut en 4-5 nummer och sen blir det en revynas revy av det. Och det brukar gå på tv på vintern. Och nu ska vi titta på ett helt nummer faktiskt. Vi behöver inte ha så högt ljud på Hasse, men vi kör nästa. Min del är ingen snack.
konstigt nog, om man säger så. Jag tycker det är ett oerhört avancerat nummer det. Ja, det var det. Det var. Tycker det är faktiskt rätt roligt att titta på så här efteråt. Jag kommer ihåg det. Nu ska jag berätta varför jag är en sån där viktig person för Eksjövin. Efter några år insåg ju min hustru att skulle vi träffas på hösten och vintern, då var hon också tvungen att hoppa med i revyn. Så att hon har alltså sytt kläder i 29 år. Ja. Och dessutom har hon skrivit massa bra texter. Det kanske ni inte visste. Hon har skrivit finaltexter och till och med sketcher och sådär till och med. Så att det är min förtjänst att hon har varit med där. I alla dessa år. Så jag är viktig alltså, va? Efter några år på fritidsgården så insåg vi att de där gamla ridåerna som hade hängt där ute uppe i 30-40 år och samlat damm, vi ville ha lite snygga ridåer. Och då kollade vi lite, det var ju dyrt och bökigt, men vi sa, vad fasen, det kan vi väl sy själva. Det är inga problem. Fritidsgården är ju en liten scen om man jämför med riktiga teaterna, säger så, men en mellanridå där uppe, det är ungefär 8x20 meter. Jag kan ju tänka er, ni som är sykunniga, det är inte bara att stoppa i maskinen och trampa på. Nej. Men vi bestämde, och jag kände några tjejer som jag visste var bra på sy, så jag tjötade på dem. Och det är efter mycket bekymmer, ja okej då, vi kan vara med och sy en ridå då. Och det gjorde de, och en av de tjejerna är med än, Monica Väckfors. Och det säger jag, jag tror att Eksjörevyn är den revy av alla amatörrevyer som nu alla dessa år har haft finast kläder i hela Sverige alltså. Vi är kända för det, va? Det är inte bara jag som säger, för det säger de andra. Och det är Monica Väckfors. Hon har designat, hon designar ju alla kläder och har gjort i alla år, och hustrun har sytt dem förtvivlat. Nej, det är hjälpt åt, plus några andra till. Men Monica Väckfors, utan henne hade inte Eksjörevyn, liksom Anders Berg, hade inte funnits. Och så fick vi ju hennes ohängda kar på köpet också. Bengt Väckfors. Han har varit på scen, han har varit på ljuset, han skriver texter, han har varit ordförande. Och han har varit producent väldigt många år nu på slutet här. Så att det var ju dubbelt bra då. Och nu ska vi köra, nu ska vi se Hasse, kommer du igång igen? Nu kommer det, nu ska ni titta på kläderna här. Ska jag prata lite samtidigt, vi kan sänka ljudet då för det är inte så viktigt. Utan det här är alltså finaler som Monica har designat och hustrun har hjälpt åt att sy. Det är lite blandad då. Va? Ja, där ser ni. När man bygger en revy på hösten. Det kommer korta snuttar här, va, så är det tre saker man ska börja med. Och det är inledning, final, förstaaktsfinal och slutfinal. Och det här är exempel från slutfinalen. Har man fått till dem, då plockar man på efterhand. Och det, ni ska ha en sak till klart för att det här är alltså skräddarmått på det här. Det är alltså passa exakt. Det är sytt efter varje person, så det är inte något som är bara hoptråklat. Jag får lägga mig i Eipert och Monica Einarsson och i Australien. De kom hem med två ishockeytrunkar, ni vet de här stora, va? Med tyg. Och det hade vi många år, så det har vi haft mycket nytta av det där. Titta, där kommer snygga killar också. Bött med dem. Bött. Bött. Så. Vi kör. Då har ni en snygg kreation. Får jag prata? Ja, visst. Det fanns inget randigt tyg i svart och rött. Jag sitter ihop remser. Jag såg inte mycket av henne på vintern. Hon satt där uppe och sydde. Hamsa, va? Ja. Och jag är otittad, där är han igen. Så vacker. Har ni också snygga kläder, tycker jag, alltså, verkligen. Nu ska vi säga att de vita frackarna har de inte sytt. Men de har sytt väldigt många andra fina kostymer och sånt till oss killar i blankt och det blänker och glittrar. Så det finns alltså hur mycket som helst. Till och med så har
de sytt frackar i kamouflagetyg. Det tror jag inte många har i revyer i Sverige, men vi har alltså frackar i kamouflagetyg. Det är snyggt. Där har vi Karina, känner igen henne, va? Den lilla tjejen på trehjulingen. Rätt snyggt, va? Det var 2000. Jag vet inte, var det Monica som kläckte det eller? Åren, troligen. Det är ju så att sista numret innan finalen, där får det inte vara för mycket folk, och det ska helst vara något enkelt då, därför att alla ska ju klara om sig till finalen, va? Säger sig ju själv. Och flickorna, ABBA, fint. Flickorna vill ju ha fluffa håret och sådär, va, och fina. Så att om någon anledning känns det som jag och Sunna alltid fick sluta. För vi är blicksnabba på klams, ströt vi med. Så att här när de dansar här nu, då håller Sunna och jag på att klara om oss till höger där. Leif Petri hade en bord där med vyfodret, där var vi och klädde om. Och det är alltså, ja, ni ser, det är inte lätta kläder. Vi var ju vanligt klädda i numret innan då, va? Så väldigt ofta kändes det som att vi var tvungna att vara sist. För vi var så snabba. Men... ja, det var... Men det är likadant det. Här tar det lång tid, men när vi håller på att klam, då är det kort tid. De ni känner igen några. Josse känner vi igen där. Hon var ute på kanten i rött. Där är Josse, där är Josse, hoppsan, där är Josse. Ja, då. Hon är igång, hon är igång. Jajamän. Och där var Boefoss. Sunes dotter Linnea var det. Här kommer de hårda jävlarna och tjejerna. Ser ni den snygga boken där? Det är inte så länge sedan så jag var rätt gammal redan då. Det var Öster, Östers bonbon. Inledningen när man börjar med en revy, det ska ju vara så att publiken ska sitta och tycka, ah, det här är ju häftigt, det här kommer att bli jättebra. Det ska ju vara något sådär lite småhäftigt, va? Och förstagsfinalen, det ska ju vara, det ska man snacka om i pausen. Här kommer en inledning. En av de bättre, tycker jag. Och slutfinalen ska ju vara den man tar med sig hem. Måste vi gå nästa år, för det här var så jäkla bra. Så det här är alltså en duk som täcker hela scenen. Ni kommer kanske ihåg, ni som var där, för ni var väl där allihop. Ja. Så här började vi ett år. När det var O-ringen kom ni ihåg, då sprang ni ut på slätten och gjorde det där. Det var jättekul. Och vi har åkt tåg och blivit rånade av bröderna Dalton. Ni på några Storgatan, det kanske ni kommer ihåg. Så vi har gjort många sådana där. Mattias Samuelsson, duktig filmare och varit med i revyn på alla möjliga ställen. Ljus och ljud och alltihop. Han har gjort dem här. Så då tyckte vi att det här var skojigt. Så balletten de är nere i Ullared och köper kläder. Det har jag valt att ta med hela där, för jag tyckte det här gillar jag alltså. Det här är en bra öppning alltså. Kör med nu, ja. Varje gång jag tittar på det så blir jag lite bekymrad därför. Ja, ni får se här snart så stannar bilen och jag fattar inte att ni hinner med sen. Men det har de löst på något vis. Nu kommer vi till nästa scen, då fattar jag. Jag fattar inte att det är han med.
Nej. Ja. Det är snyggt, tycker jag. Vi ska lägga märke till en sak till. Alla springer in i samma loge. Och det är killarnas loge och det är plats för 4 personer. Så där får ni se hela gänget sig in där alltså. Ja, med paket jag köpt. Ja. Det är killarnas loge, där ser alla in. Roland Fridholm, har ni varit och gympat hos honom? Han var med under flera år, många år. Hans son var med, Olle, och hans dotter har varit med. Alla är försenade. Men han är ju en huttig typ, så han cyklar ju från Annelund. Duktig kille, sångare och duktig skådespelare. Vi spelade teater ihop på 70-talet, Roland och jag bland annat. Ja, ja. Kommer ni ihåg det här eller? Ja. Jag tyckte jag var roligt det här med, bara det. Hur var han trampa? Han sa in där förstås. Och titta där. Det är jag och mina döttrar. De är inte snällare, pappa. Vad huttiga vi är. Springer hela vägen upp till fritidsskolan. Och här är orkestern. De har varit i fyllecellen på natten, tyvärr. Kommer ut från polisstation. Och hur ska de komma upp till dit? Jo, de stjäl en bil. Och kör ut den stackars ägarinnan här, en tjej som är, inte vet hur hon ska ta vägen. Vad är detta? Vad är detta? Ja. Bara få in så många i den lilla bilen. Han spelade fotboll i Hörvilla. När han var hemma här. Men han kom också på att klockan är... Vad är klockan? Ja, det står Hörvilla där, ja. Men det är ju inga problem. Kör från höra. Ja, nej, jag tycker det här är nog den bästa inledningen tror jag vi gjort någon gång. Och han säger in där. Ja. Sune står i baren på Stadshotellet. Och tjötar med hon där. Ja, idag klockan var mycket, ja. Motorcyklar gjorde jag till det dansnummer några år innan. Det gjorde bra. Kommer Johan Karlsson, han skriver text åt revyn. Och här står nu producenten Väckfors där och smygtittar. Och alla kommer ut. Och så ser ni han med skägget där. Han där ni såg, va? Det är en sån där också. Kan du stänga av? Stopp. Kan du stänga av? Kapellmästare Kjell Alsér från Vetlanda. Han har inte missat en föreställning på 36 år. Han har varit med i alla. Han har kommit sent ibland.
För han körde lastbil och höll på med möbler och sånt där och kom farandes 3 minuter innan det skulle börja. Men lugn, han kommer in. Ja, ska vi köra nu då? Ja, vi kör. Det var fantastiskt. Och han från Vetlanda, man kan ju undra. Det finns jättegoda människor i Vetlanda med. Kjell Alcer, liten gubbe. Duktig pianist, spelar gitarr och bas och allting. Väldigt trevligt. Jaha. Jag ser ni en stillbild på, vad kan det vara? Bröderna Rångedal. Det var den inledningen. Nu är vi inne på förstagsfinal. Det var ju det man skulle ta med sig på sen, sa jag. Men det är ju väldigt trevligt. Man pratar, oh det här var kul. Det här det blir säkert lika roligt nästa akt då. Och jag ska visa 2 stycken förstagsfinaler. För vi har gjort väldigt många bra. Men de här tycker jag är fantastiskt bra. Och som vanligt tittar ni på kläderna. Mm. Och jag fick inte vara med för jag fick vara numret innan. Så jag får vara med och spela gitarr där, men jag får inte vara med. Där är jag. Jag fick inga fina kläder. Men det är alltså städarsytter, de säger det här med. Passa alla. Stycken kostymer. 12 stycken. Och det är passar på dem, ska ni ha klart för er. De är riktigt sydda alltså. Är du med och stannar där? Ja. 12 kostymer, det är ni. Ska ni tänka sitta och sy? I fasen. Men det var, hej du, hej lille Sune. Det här är den bästa förstagsfinal vi har gjort, enligt mitt tycke. Sune här, jag har inte pratat så mycket om Sune, för han är ju också absoluta viktiga. Känd i hela revysverige som Bälderkärringen. Men han har gjort mycket annat. Han har gjort till och med allvarliga saker i revyn. Han har gjort hur många bra nummer som, men det är mest Bälderkärring. Han har nu pratat cirka en kvart, haft en monolog, för han höll ju aldrig manus, utan han hade ju eget i huvudet. Och vi kan köra igång nu, för nu har han pratat färdigt. Du vill spela nu. Alltså bara säga, jag ska sjunga och dansa för det nu, jag har aldrig gjort det förut. Jag är som kommunalråden, när jag pratar och slutar hjärnan fungera. Naturlig tjej, tvång och hålla vikten, äta rätt. Det fixar jag på bästa sätt. Jag och min syster har en norm. Jag har en drift som är enorm. Dansar och ser riktigt form. Ja, det är Bellevue. Ja, det är Bellevue.
25 minuter. 20. 20 minuters paus. Stanna där, Hasse. Bosse Lundvall, upp. Bosse Lundvall, han är en sån där naturlig. Han bara går in på scen och är en god gubbe alltså. Tyvärr är han inte så särskilt frisk nu. Jo, jag tänkte säga lite grann om Sune också. Sune Borefoss. Polis och civilspanare, mycket allvarlig i sitt yrke, men på scen fullkomligt hämningslös. Han kunde säga precis vad som helst. Och det gick hem alltså. Jag kommer ihåg när vi fick strömavbrott. Var ni på den föreställningen någon? Du var där. Det blev strömavbrott. Och det var ju tur att det inte blev ett dansnummer. För mina orkestern, det har ju inte varit. Men det var precis när Sune höll på. Med sin syster, sin stora syster. Han med sin lilla Sara. Han stod, jag vet inte hur länge han pratade i mörkret. Vi var uppe med vanliga stearinljus och ställde på scen. Och han hade sin mobiltelefon faktiskt. Så han lyste på sig själv. Jag vet inte hur länge han höll på. Men sen, då erkände han efteråt. När det liksom, när ljuset kom tillbaka, att då hade jag inte mycket mer att säga. Så då hade han pratat länge, om jag säger så. Helt, och vi har faktiskt detta på video. Faktiskt, för vi spelade in det här då bland annat. Det är helt fantastiskt. Sune, han blev ju inte så gammal. Men jag måste säga, under alla jag varit med, så det roligaste jag varit med om på scen, det var nog de grejerna när Sune och jag var ihop i något nummer och vi höll på. Det var nog det roligaste jag varit med om. För att, tack Sune. Han var det där med manus, det var han ju inte mycket för, om vi säger så. Så att vi bubblade ju runt många gånger, men vi kom ju ifatt varandra på slutet, för det var andra problem. Alltså, inget, vi bara snackade vidare. Och det hade Hans Lingen börjat med. Han var taskig med mig och Sune när han var med på slutet. Han satt inte tjejen Hans Lingen, men Sune och mig satt han många gånger. Så att då kan jag berätta det också, att om ni är på Bellemarken exempelvis, som ett exempel, om ni kanske inte är väldigt så ofta, men om ni är väldigt, så kan ni gå in där. För då hänger Bellekärringen tillbaka återbördad. Innanför dörren så hänger klänningen, hatten, handväskan och skorna inom glas och rån. Min hustru har tvättat och lagat klänningen. Den var sleten, ska vi säga. Och Belleboa har fixat till snyggt så att det hänger där. Kan ni tänka på om ni är på Bellemarken? Där är Bellekärringen. Nej, han blev inte så gammal tyvärr. Ja, då har jag kommit till slutet. Klockan är faktiskt inte så fånigt. Så jag ska visa ett nummer till bara. Och det är Monica och Sidan. Monica och mamma Dahlén har sytt kläderna. Flickorna Dahlén och pappa Dahlén, alltså jag, vi sjunger och dansar. Nej, det var dumt sagt. Vi sjunger och rör oss till musiken. För hade jag fått höra mig så hade jag fått skämt. Och Anders Berg har skrivit den här texten. Mycket bra text. Gubben far.
Den där lilla vässa, lilla sången, den sjöng vi, jag vet inte om ni kommer ihåg det, säkert 20 år i början, efter att slutfinalen, vi hade fått blommor, då sjöng vi det här. Kom nu så går vi hem, så går vi hem, så går vi hem. Kom nu så går vi hem. Hem och lägger oss. Och lägger oss att sova, att sova, att sova. Och lägger oss att sova. Så sött ut i vår säng och så vidare, va? Så det tyckte Hasse och jag att det var lämpligt att sluta med det. Så jag ska be honom tacka så mycket.